Jag tycker faktiskt att på riktigt att vi varje år liksom så gör vi någon form av ceremoni av det och så rakar vi min skalle och så klär vi upp mig så här och så kör vi den där intervjun om och om igen. Du tycker det är covers på det? Ja. Så att teatern sätter upp? Ja, eller man gör liksom julafton av det. Alltså man gör det bara till ceremoni. Ja. 15 minuters högtid som är lite spontan. Ja, verkligen. Då. Men bara en... Ja, men vad det nu var det där liksom, det var liksom ett lite, det är som att man la någonting i någons drink, var det ju lite i Sverige, den där intervjun just det tillfället. Det är sjukt att folk trodde att du hade lagt någonting i din drink, men du jag var pillret, ja, som var i deras drink, ja. Ja, och det var de som blev fulla. Ja, ja. Men nu är det första gången ni jobbar ihop någonsin, eller? På riktigt? Ja, jag och Joakim Andrén som hade startat oss Straight Up Sound, vår idé var att parallellt med att vi drev en studio som producerar och skriver låtar åt andra, även kunna släppa den musiken. Så egentligen är det er låt och så är det featuring Gustav, det här. Så precis så är det. Och vår tanke var då, men kan inte vi bara ta in en gästsångare som sjunger den här låten åt, sen så släpper vi den och sen så är inte vi ett band, men det är en låt. Så snarare låten skulle bli artisten. Vilket också gör att alla genrebestämmelser betyder egentligen ingenting längre då. Och då... Men du, Gustav, du kan ju inte snacka om själv, men jag trodde inte att han skulle släppa låta på det här sättet. Han skulle bara... Nej, men han räddade ju även sitt eget skinn eftersom han är featuring oss. Du skulle ju bara släppa 15 sekunders låta. Men det är exakt det är ju. För att vi fick 20 sekunder av Gustav som var hans vers. Och sen så var vi tvungna att behandla den melodin som vi fick av Gustav väldigt heligt, för han var inte på plats. Gustav finns inte, han är inte här, vi vet inte alltså, var han är. Jag, problemet med mig är ju att jag har varit inlåst i ett litet rum. Jag har inte fattat hur litet det rummet var förrän liksom jag började utforska vad världen är. Och då pratar jag kreativt då, liksom, vad man ska säga, musikmässigt. Så jag drog ju ut till ingenstans med, och blev avsläppt mitt i, men runt i Lappland, i vildmarken. Och där var du och vandrade runt då? Nej, inte vandra runt, nej. Inga leder, utan bara bo där, precis som vi bor här nu. Alltså, fast utan soffa. Min tanke var att studion idag, teknologin är så cool idag, så att studion är 100% mobil. Och om den är 100% mobil, då kan man alltså välja var man vill vara i världen. Och du ville vara där då? Ja, jag vill vara på många olika ställen, men jag vill inte vara där jag alltid har varit. Och det var precis det jag ville testa då. Men jag var inte mentalt förberedd på hur det var att vara på riktigt avstängd. Jag hade ingen som helst kontakt med min familj till exempel. Och jag fick ju panik. Total panik. Jag kunde liksom inte kolla om barnen mådde bra. Men blev inte folk oroliga för det? Jo, herregud. Det var som att jag hade dött. Det var precis som att jag hade dött. Men släppte som helikopter in i... Så det var verkligen nowhere. Ja, nowhere. Verkligen. För helikoptern drar och sen kommer den och hämtar den. Hade du tält med dig så? Ja, och jag hade ju en kompis, en flöjtist som har gjort det här sedan han var 19 år. Han är 50 år nu. Han sa varje morgon så han säger, oroa dig inte du, de mår bra. Och de förstår vad du är någonstans, det är ingen fara. Men det var väldigt... Så var du en flöjtist som gjorde musik ihop då? Ja, precis. Och då skrev ni den här då? Nej, jag satt ju där och bara på riktigt bara grät i princip på nätterna. Ja, men alltså jag var ju helt så här, vad ska jag göra? Det finns ingenting att göra. Så det jag hade i datorn, det var liksom lite bilder på dem, en melodi som Victor hade skickat. Så det här blev alltså mitt enda sätt att kommunicera med min familj. Det var liksom att kreativt göra någonting med de små bitar jag hade av min familj med mig. Jag visste inte att det inte fanns mobilteknik. Inte familjen. Jag trodde att jag skulle typ kunna smsa ljudfiler från Lappland. Jag trodde att vi var på den teknologiska nivån. På riktigt så kände jag mig död. Alltså exakt död. Det fanns ingenting. Det sjuka med det att känna sig död, du vet inte hur det är att vara död. Så nu vet jag. Och jag kan säga det, att när man är död, vet du vad det coola med när man är död? Man har inget att bevisa. Nej, det har man inte. Nej. Men flöjtisten i det här, det tycker jag ändå skaver lite. Ja, men han naturligtvis så finns det en flöjtist i alla de här historierna. And I know all the pain will be over when you carry my weight on your shoulder. I want you high and low, cause there's no sky above. Ska du tillbaka till Norrland eller? Nej, för det jag kom på, det var liksom att det absolut viktigaste när du är i ett sånt ställe som jag var på, det är liksom att ta hand om ditt tält och din eldplats. Det är det viktigaste som finns. Och mitt tält... Är familjen? Ja,
och min tältplats är familjen. Och det är det jag har missat under alla år. Men jag har aldrig jobbat med min bror. Förstår du vad sjukt? Förstår du hur låst man är då? Jag har aldrig skrivit musik, spelat med min bror ens. Rolig tanke på att den här intervjun ska ske varje år, att du ska alltid ha samma kläder, även när du är 60 bast. Ja, och att man... Var har du varit nu, Gustav? Någon vacker dag, jag vet att det är en töntig callback, men jag ville, nästa gång kan ju flötisten vara med. Kanske. Om man inte redan, eller? Zen Master! And I know all the pain will be over when you carry my weight on your shoulder. I want you high and low, cause there's no sky above.